Sebastian, jag hade tänkt bjuda Cindy på födelsedagsmiddag, men... Ah, du ska lägga in en stöt. Nej, jag ska laga middag. Men jag vill liksom inte lägga ut en hel förmögenhet. Så här, Ulf. Med de här ICA Basic-varorna så kan du få till en jättegod pastasås med tomater, mozzarella... Ost. Bravo. Och sen toppar du på slutet med några oliver och då har du pengar över till en jättefin present till henne. Tack. Mm, vad gott, Ulf. Här, en megafin present. En plastgubbe. Colonel Laser. Originalförpackning från 77. Nej, du får inte öppna den. Ja, nu är det inte värd någonting längre. Tjej.